Min telefon, men ja. Sen så brukar jag ta den här Flora by Gucci. Så här på kvällen. Jag ska göra det nästa gång. Varför det skulle ta extra kort inne. Sen så brukar jag ta den här sån grej. Men alltså, den så här. Alltså, den är så här så sjukt. Men alltså, den är jättebra. Ändå. Så. Good för your hälsa. Men jag har i alla fall vaknat på mig. Inte så långt ner. Nej, men och sen så ligger det så handdukar på golvet här. Men jag hoppas ni nöjer med den här videon. Fast det blir liksom inte. Men ja.